vattnet som blir lite trött alltså. Ja, nej. Säkert bara marinera köttet och sen upp. Nej, det är duckfullt. Det är duckfullt, ja. Jag tror att det är ströt. Jag måste säga. Nu är det blöt noter alltså. Jag är inte duckfullt. Jag skulle ta min sköldsäck. Jag har det kopplat i båten.